Cecilia. Ja, det stämmer. Vi ska återvända till Sverige, för det är tuffa tider för frikyrkorna. På 10 år så har en församling i veckan lagts ner. Precis tvärt emot är det för islam som växer snabbt runt om i landet. Och i sörmländska Flen så har den här utvecklingen blivit väldigt konkret. Pingstkyrkan görs just nu om till en moské. نحن سعداء جدا في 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 هذا الانجاز لانه بنلبي حاجه المسلمين للصلاه وللتجمع. Det är bara mattan och lite guldfärg kvar. Om några veckor står Flens nya moské klar. لانه الجامع القديم لا يستوعب كل المسلمين الموجودين في مدينه فلان. هو عبارة عن شلغي يعني مكان صغير وعدد المسلمين يعني عدد يعني كثير ما شاء الله. Det mesta av bygget görs av församlingens egna medlemmar. För just Ahmad Issa passar det bra eftersom han var ingenjör i Irak men är arbetslös här. Ingenting påminner om byggnadens historia. Utom på ytterväggen, en svag skugga efter det kors som prydde byggnaden i 70 år, så länge den var en pingstkyrka. Och här framme på väggen har vi en Kristusfigur. Och den kommer ifrån Bettna missionshus. De blandade ner för ett antal år sedan. Och då fick vi den här Kristusfiguren. Bara några kvarter bort från den gamla pingstkyrkan samsas 3 kristna församlingar numera i en och samma kyrka. Baptister, missionsförbundare och pingstvänner under ett och samma tak. Och så alla inventarier från de nedlagda kyrkorna. Det är Jesus vid Getsemane. En väldigt mörk tavla egentligen. Frikyrkan krymper för varje år. Mellan åren 2000 och 2010 var genomsnittet att en frikyrkoförsamling i veckan lades ner. Visst tror jag att det finns många som tycker det här känns väldigt jobbigt och som säkert önskar att man skulle kunna vrida tillbaka och inte och fått sälja till någon annan. Det finns säkert de som önskar det. Men samtidigt så tror jag att många av oss börjar förstå och inse att det är viktigt också med tanke på framtiden. Att här bor vi i en stad där det finns människor från olika nationaliteter, olika religioner. Och vi måste förhålla oss till varandra. Och så skapa förutsättningar i vår stad till någonting positivt. Så jag tror att fler och fler inser att det var ett riktigt beslut. Just härifrån har missionärer skickats ut för att omvända människor till kristendomen och frikyrkan. Nu har världen istället kommit till Flen och bokstavligen tagit över kyrkan. Och pingstvännerna tvingats söka själva kärnan i tron. Och sen har vi upplevt att varför kan inte vi som kristna visa kärlek emot andra fast vi inte har samma tro som dem? Och det är en viktig bit. Vi måste ju älska och tycka om de andra fastän vi inte har samma tro. Ända sedan 70-talet har man tagit emot flyktingar i Flen och många har stannat. Moskén har hållit till i en liten källarlokal i 17 år.
När den nu flyttar innebär det också en flytt från ett miljonområde med invandrare rakt in i ett medelklassområde där svenskar dominerar. De har ju inte större oss än i alla fall. Men vi är väl inte så där begeistrade hit heller. För det är mest på fredagar klockan 12:30 och då kommer det. Och nu vet jag inte om det blir massa bilar som står här nere. Det är flera grannar som reagerat, framförallt genom att överklaga en utbyggnad av moskébyggnaden. Och för 8 månader sedan slängde någon in paket med fryst fläskkött genom moskéfönstret. Men vi sökte samarbete med kommunen och familjerna runt omkring. Och vi förde samtal direkt genom att knacka på och förklara liksom vad är sån tanken där. Egentligen är det mest slående med moskén hur litet motståndet varit. Det är närmast en icke-fråga i Flen. Jag har väl inga särskilda synpunkter om den, speciellt. Har du inte? Nej. Har ingenting emot det? Nej, jag tycker att de behöver finnas dem också. Nej, men jag tycker att man kan få utöva sin kultur och sin egen religion här i Sverige. Det är klart, jag har ju inte emot det, men jag går ju inte dit själv. Nej. Nej, för jag har min egen kyrka. Och det handlar mycket om att vi som är, ska vara företrädare för islam, vi som är muslimer, då ska vi vara de bästa företrädare. Och grunden för att kunna vinna folkets respekt och stöd handlar mycket om att visa respekt också för andra människor. Eller som en fråga som är vanlig, vad skulle Jesus ha gjort? Det är en ganska bra fråga att ställa sig i många sammanhang. Även här tycker jag. Vad skulle han ha gjort? Ja, jag tror han skulle ha sålt kyrkan till den muslimska föreningen. Tro inte på bidrag i framtiden. Tro inte på politikerna.